klart. Ett. Två. Kör. Ett Vessle Viljen galopp för två Alm Vettori. Bakom Vessle Viljen tre Huseby Sirius, längre ut fyra Edbjörn, sju Mjölner Satin. Det är ett Vessle Vilje som har ledningen i ryggen, tre Huseby Sirius. Tredje på innen, sex Eldi Odin. Där i andra spår, Dubon, sju Mjölner Satin, fyra Edbjörn. Marklöst har vi haft för fem Sundbo Hero, för elva Järkspik och nio Alonso OR. Ledande ett Vessle Vilje. Hon har travat 500 meter, gör det på kilometertiden 27,5. I ryggen följer tre Huseby Sirius. Invändigt som trea, sex LD Odin, först i andra spår, sju Mjölner Satin, följs av fyra Edbjörn, tredje ytter, 13 Harkar. Med i ryggen 10 Åsvin SK, fyra på innen, två Alm Vettori. Med i klungan en avslutande åtta Stilig Karl. 1200 meter till mål. Vilde Jensen tränat Magnus Jakobsson kör, ledande ett Vessle Vilje. Kilometertiden 27,5. I ryggen Huseby Sirius. I andra spår sju Mjölner Satin. Följs av fyra Edbjörn bakom Edbjörn. 13 Harkar. Längre ner på innerspår 6 LD Odin, 2 Alm Vettori. Fortsatt inga rörelser i fältet. Kvällens femte årgängs travets final. Ekipagen med 800 meter till mål, främst ett Vessle Vilje, i ryggen 3 Huseby Sirius. Årum på gång, en bit ut i banan tillsammans med 13 Harkar, följs av 10 Åsvin SK. Ett Vessle Vilje har drygat ut aningen till utvändige sju Mjölner Satin. På innen tre Huseby Sirius. Längre ut i banan 13 Harkar. Bakom Harkar 10 Åsvin SK. Ett Vessle Vilje anför. Diskvalificerad häst nummer 11. Jerk Spik Ole Johan Östre. Diskad 11. Ett Vessle Vilje för tre Huseby Sirius. Sju Mjölner Satin jobbade vidare där i andra, längre ut i banan 13 Harkar. I en vidare spår kommer 10 Åsvin SK. På väg hem ur svängen ett Vessle Vilje där på innerspår. Ett Vessle Vilje, tre Huseby Sirius utan lucka. Harkar längre ut i banan liksom Åsvin SK. Men det är fortsatt ett Vessle Vilje som har några längder här den sista biten in mot mål. Vessle Vilje